Hallå? Ja, vad heter en sån här Stilleman då? Niklas. Och vad tänker du göra? Jag tänkte sjunga, tänkte jag. Ja. Men du måste förklara varför du har det här på händerna. Det hör lite till låten faktiskt. Aha. Det är en musikallåt som jag tänkte framföra. Vad heter den? Den heter Dentist. Dentist. Är från Little Shop of Horrors. Mm. Ja, den är bra. Vilken roll har du? Du är tandläkaren alltså? Jag är tandläkaren. Ja, ah, ja, just det. Då kör du där. Okej. Okay. Hoppas att den är bra. Kolla movesen. My mama knows the funny things I did. Like shooting puppies with a BB gun. I poisoned guppies, then I was done. I found a pussycat and bashed his head. That's when my mama said, you'll be a dentist. You have a talent for golden things. Hey! Some be a dentist. I will pay you to be a new maid. Your temperament's wrong for the priesthood, and teaching will suit you still less. Son, be a dentist, you'll be a success. If you're a dentist, then you'll never ever be any good. Who wants their teeth done by the Marquis de Sade? Ooh, that hurts. Wait, I'm not numb. Oh, shut up. Open wide. Here I come. I am your dentist, and I enjoy the career that I Hej du! Men det här är på skoj eller? Ja, alltså jag har faktiskt uppträtt med den här på karaoke SM. Jaha. Vi är glada att du kom och fyllde en stund här hos oss. Ja. Vi kommer komma ihåg det. Ja, absolut. Det kan jag säga. Tack för att du kom. Jag kommer aldrig tänka på tandläkaren på samma sätt. Ja, det där.